Det är vi partiledare naturligtvis som måste åstadkomma en lösning. Det här ansvaret ligger inte på talmannen, det ligger på oss. Och för mig och för flera finns det bara en väg framåt, och det är fortsatta samtal. De måste ske kontinuerligt, de bör ske på olika nivåer fram tills dess att det kan presenteras en regering som tolereras av riksdagen. Och det är vår skyldighet gentemot det svenska folket. Jag bedömer därför fortfarande läget som svårt, komplicerat. Det är också naturligt att det är så när vi både ska respektera de krav och löften som vi har ställt ut till väljarna under en valrörelse och samtidigt göra ganska svåra överväganden om vad som är bäst för landet. Så talmannen och jag är överens om att skapas bäst förutsättningar för att på sikt nå en lösning, där jag fortsätter mitt uppdrag i detta läge. Och därför så kommer jag också att arbeta med sonderingen under kommande vecka och göra avstämningar med de olika partiledarna.